Last week we started a new series talking about victory through faith. Förra veckan så började vi en ny serie som heter att vi ska ha seger genom tro. And we talked about, Kelly talked about the 12 spies that went through inspect the promised land. Och pastor Kelly pratar om de 12 spionerna som gick in och tittade på det här lovade landet. And today we're going to go a step further as we're going to see how the people will cross the Jordan River and start getting into the promised land. Men idag ska vi prata om hur då folket går över Jordanfloden för att kunna komma in i det lovade landet. And there's, before we dive in, there's a couple truths that I want us to take with us home today at the end of the study. Och det finns olika sanningar om Gud som jag vill att vi ska ta med oss idag. The first one is the truth about God. Sanningen om Gud. And it says that God goes before us and removes obstacles from our path. Gud, han går före oss och tar bort det som är i vägen på vår vandring. And the truth for my life Och sanningen för mitt liv is that I want or I will step out by faith and I will trust the Spirit to lead me. att jag ska gå ut i tro och jag ska lita på att anden leder mig. So as we start this study, they're telling the stories of a wedding day, the story of a wedding day. Det börjar med att jag berättar en historia om en bröllopsdag. So they had been preparing that wedding day for quite a while. De har då förberett för den här dagen väldigt länge. They had sent the invitation to all the guests. De har skickat ut invitationerna till alla gäster. And they had tried to think about everything that you have to think when you're getting married. Och tänka på allting som man behöver tänka på när man ska gifta sig. And today's the big day. Och idag är det den stora dagen. So we can think that there's a lot of people that are feeling quite nervous. Det är många som kanske känner sig nervösa. Probably the bride is nervous. Antagligen så är bruden väldigt She nervös. probably looks really good but nervous. Jag kan tänka mig att hon ser väldigt bra ut, men hon är väldigt nervös. Probably the same thing with the groom as well. Och antagligen är samma sak med brudgummen. Especially when it gets started and then she gets in the church. Jag kan tänka mig att han är väldigt nervös när musiken börjar rulla på och hon kommer upp där i kyrkogången. And then maybe his heart stops beating for a few seconds. Och kanske hans hjärta liksom hoppar över ett steg eller hoppar över ett hjärtslag. And she's just so beautiful. It's just like, Och hon är så vacker så att han är i chock. And then they exchange vows and then they seal their union. Och de säger sina löften till varandra och de säger ja till varandra. They can finally kiss her. Och de kan äntligen få pussas. And their reception begins. Och deras själva bröllopsfest börjar. And everybody's happy, everybody's joyful. Alla är glada och glädjefyllda. Yes, everybody's having fun. Alla har det roligt. And they have a good band that's playing some good music. De har ett bra band där som spelar väldigt bra musik på festen. And the people serving the food and all that, everything looks well. Och allting ser bra ut och allting går bra med alla de som serverar maten och så vidare. And everyone's happy. Alla är glada. Except for 4 people. Förutom 4 personer. The parents of both the bride and the groom. Föräldrarna till bruden och brudgummen. They're actually feeling humiliated. De känner sig förödmjukade. No? Vad är det precis? Sorry. Att de är lite förödmjukade. Yeah. Ja. Because they overlooked one very important detail. För de hade förbisett en viktig detalj. And we're going to find out soon what it is. Och snart ska vi få höra vad det är. But there's one guest that kind of finds out what's going on. Det är en gäst som har förstått vad som försiggår. And that guest quickly realized that she actually has the solution for this very embarrassing situation. Och hon har också lösningen till den här pinsamma situationen. And the solution is that one of her kids can actually fix the problem they're having right now. Och det är för att hennes barn kan faktiskt fixa det här problemet som de har just nu. So that the other guests will not notice what's going on. Och så att ingen annan av gästerna ska förstå vad som försiggår. And that everybody can continue to be happy and be joyful. Så att alla kan fortsätta att vara glada och glädjefyllda. So she went to her son and put him on the side. Hon gick till sin son och drog honom åt sidan. She said something in his ear.
Hon viskade någonting i hans öra. He was not really willing to do anything, but she was his mom. Och han var tveksam, han visste inte, men det var ju hans mamma. So he obeyed mom. Så han gjorde som hon sa. And then his mom called to the staff that were serving the meal. Så mamma ropade till servitörerna. And she told them, whatever my son tells you to do, just do it. Vad än min son säger till dig att göra, gör det bara. And in that very short statement, Och i det här korta uttalandet Mary, the mother of Jesus, sammanfattade Maria, Jesu mor. she summed up the key to the supernatural provision that will happen. Hon sammanfattade nyckeln till övernaturlig försörjning. And if we would borrow the slogan from Nike, Om vi skulle låna då den här slogan från Nike. when Jesus speaks, När Jesus talar, just do it. gör det bara. So Jesus gave them instructions Så Jesus gav instruktioner till serveringspersonalen and have the people just take whatever jars they have and fill them with water. att ta de här olika vattenkrukorna och fylla dem med vatten. Now there's reason to think that the jars that they found were the jars used to wash your hands. Och det man kan tänka sig att de här vattenkrukorna är egentligen för handtvätt. Not the ones you would have to pour wine. Inte det som man brukar ha när man har vin. But somewhere between when they filled the water in those jars Från att man fyllde upp de här vattenkrukorna med vatten until they came to the parents taste it. och till de kom fram till föräldrarna som då smakade på vinet. Jesus turned that water into wine. Så gjorde då Jesus det här vattnet till vin. And he saved the day that day. Och han räddade den här dagen. Took away the embarrassment from the bride and groom's family. Han tog bort den här pinsamma situationen för det här brudparet. And the celebration could continue. It was actually a huge success. Och bröllopet kunde fortsätta och det blev en stor framgång. And it was the beginning of Jesus' miracles. Och detta var ju början på Jesu mirakel. And it all started, if we take a different view of it, it started with the wise directive by one person on earth. Och allting börjar med ett klokt direktiv eller ledning från en person på jorden. And that person who knew Jesus best. Och det var den som kände Jesus bäst. His mom. Hans mamma. Whatever he says to do. Vad än han säger att ni ska göra, just do it. Gör det bara. It was great advice then. Det var ett bra råd då. And it's still a great advice today. Och det är fortfarande ett bra råd idag. Whatever Jesus tells you to do today. Vad än Jesus talar om för dig att göra idag. Just do it. Bara gör det. Now if we jump back in our lesson or the people of Israel. Om vi kollar tillbaka till Israels barn. They have been now turning around or like wandering around in the wilderness for 40 years. De har gått runt i ödemarken eller i 40 år. As we heard last week, 10 of the 12 spies had a big lack of faith. Så vi hörde förra veckan så var det 10 stycken av de 12 spionerna som hade ingen tro. They showed their inability to trust God's promise. De visade ju väldigt tydligt att de inte hade möjligheten att lita på Guds löfte. And even if 2 of the 12 were courageous and filled with faith. Och även om det var 2 stycken som var full av tro och mod. The majority of the people took sides for the 10 other spies. Så tog ju liksom folket och lyssnade på de 10 spionerna istället som faktiskt tvekade. Which makes them for the 4 decades to come to just wander around in the wilderness. Och det är därför de gick runt i 4 årtionden. They were at the gate of the promised land. De stod precis i porten till det löftesland. But because of their lack of faith, men på grund av deras otro, well, they're wandering around for 4 decades. Så är tvungna att gå runt i 4 årtionden. Until one by one, tills efter att var och en av dem in that generation dies. Ifrån den här generationen dog. Some of them probably died because they were older. Antagligen så dog en del på grund av hög ålder. Some maybe got sick. En del kanske blev sjuka. But it took 40 years to get rid of the unbelief generation. Men det tog 40 år för alla de som hade otro att gå bort och dö. And now they are
they gave an interesting, like during those 40 years, they actually changed locations 42 times. Under de här 40 åren så bytte de plats 42 gånger. So not only they're not in the promised land, Inte bara att de inte var i löftesland, but they're changing locations often. men de byter liksom plats hela tiden. I don't know if it was a really great environment for mothers to raise their kids and grandkids. Jag är inte så säker på att det var så bra för de här mödrarna att uppfostra sina barn på det här sättet. But they just go around until the whole generations died. Men de gick runt i öknen tills den hela generationen hade dött. And here they are again at the gate or at the border of the promised land. Så står de här igen nu på porten till löftesland. And Joshua was now leading the people. Och Joshua är den som leder folket. He's a faithful leader. Han är en trofast ledare. He's filled with faith. Han är full av tro. And he has a new generation of Israelites that are ready to conquer the promised land. Och han har en hel ny generation av israeliter som är redo att gå in i det utlovade landet. But their faith needs to be tested before they get in. Men deras tro måste bli provad först. Will this generation trust God's promise? Kommer den här generationen att lita på Guds löften? Or will they do like the previous generation and doubt God's promise? Eller kommer de göra som tidigare generationer och liksom ha otro och inte lita på Guds ord? There's an old saying that says this. Det finns ett gammalt talesätt som säger sådan. Some lessons are only learned the hard way. Vissa lärdomar lär man sig bara på det hårda sättet. I've learned some lessons the hard way. Jag har lärt mig lärdomar på ett hårt sätt. And I'm sure each and every one of us, there's some lessons we've learned the hard way. Och jag kan tänka mig att var och en av oss har lärt oss på det hårda sättet. Maybe our parents gave us good advice. Kanske våra föräldrar ger oss bra råd. Maybe it was our pastor or youth leader. Kanske vår pastor eller ungdomsledare. But for some reason, we just ignored it. Men på något sätt så har vi bara ignorerat det. We just thought we knew better. Vi kanske tänkte att vi vet bäst. Only to realize the hard way that they were right. Men så kanske vi förstod på ett svåra sättet att ja, de hade faktiskt rätt. And there's many people that waste time and opportunities when they're young. Och det finns många som slösar bort tid och möjligheter i sin ungdom. Because they ignore those good advices that are given to them. För att de ignorerat de goda råden. Like the people of Israel did. Precis som israeliterna gjorde. There's a saying that says this. Det finns någonting en del säger. You can pay now and play later. Du kan betala nu och spela senare. Or you can play now and pay later. Eller du kan spela nu eller betala senare. But if you pay later, the price is always greater. Men om du betalar senare så är priset högre. And Israel here, in the beginning, they take the route of what we can say the least resistance. Israel, de väljer den vägen som har mindre motstånd. They paid a price of having a whole generation to die. De betalar priset med att de var tvungna, att hela generationen var tvungen att dö. And now Joshua is their new leader and he's received a renewed call from God. Och nu är det Joshua som är ledare och han har ju fått en kallelse från Gud. And now it's time to get in the promised land. Och nu är det dags att gå in i det utlovade landet. It's time to seize that opportunity. Det är liksom dags att verkligen ta till sig den här möjligheten att gå in. And during those 40 years they had fought many battles. Under de här 40 åren så har de stridit många kamper. But most importantly, they had lost 4 decades. Men det största av allt är att de har förlorat 4 årtionden. They went through hard times. De gick igenom svåra stunder. But God was willing to lead them in that direction and help them if they would trust it. Men Gud var villig att verkligen leda dem vidare och in i det utlovade landet om de litade på honom. And when we look at Joshua's first word to the people of Israel before they enter, om man tittar på Joshuas första ord till israeliterna innan de går in i landet. He tells them, sanctify yourselves. Då står det att ni ska helga er själva. For tomorrow the Lord will do wonders among you. För imorgon kommer Gud göra under med er. And consecration and sanctification, they're vital for us to connect with God's promises. Invigning och helgelse är avgörande för att få kontakt med Guds löften. Especially when we're entering territories where we have
never been before. Och speciellt när vi går in i områden som vi aldrig varit i förut. When God leads his people into new territory, När Gud leder in sitt folk in i områden som är okänt, it requires sanctification. så kräver det en helgelse. It was true then for them. Och det, alltså, It was true then for them. okej. Det var sant för dem då, And it's true for us today as well. och det är sant för oss också idag. We see throughout all the histories we read in the Bible Man ser det genom hela bibliska historien. how people needed to sanctify to get a hold of God's promises. Hur människor behövde ha helgelse och en slags invigning. How great revival and great victories Hur stor väckelse och seger were the result of the people's sanctification unto God. genom att titta på hur människor verkligen hade invigt sig i Guds kallelse. It didn't matter if they were young like Joseph Det spelar ingen roll om de var unga som Josef or Esther, eller som Ester, or if they were much older like Noah and Joshua. eller de var gamla som Noa eller Joshua. Holiness unto God was resulted in having favor with God. Men helgelse betydde att man hade liksom favör inför Gud. And Joshua knew that. Och Joshua visste detta. He knew God's nature. Han visste om Guds natur. That's why it's first called to the people before they proceed to start conquering the land. Det var därför som Joshuas första ord till folket innan de gick in i utlovade landet, Was to tell them, sanctify yourselves. att liksom helga er själva. And when we sanctify ourselves, Och när vi helgar oss själva, there's two things that happen. så finns det två saker som händer. The first one is that we first get God's attention. Det första är att vi får Guds uppmärksamhet. And then we receive a spiritual mindset of faith Så får vi liksom ett andligt tankesätt av tro. to take territory and possess promises that have been promised us. Att vi går in och tar territorium som vi har blivit tilllovade oss. There's probably most of us know the leadership expert John Maxwell. Vi kanske känner till John Maxwell, en slags ledarskapsguru. And he has a quote that he says often. Och han har ett citat som han säger ofta. And it's everything rises or falls on leadership. Allting faller eller byggs upp med ledarskap. 10 out of the 12 original spies 10 av de 12 första spionerna that we talked about last week, som vi pratade om förra veckan, they were viewed as leaders in their tribes. Människor såg dem som ledare i deras stammar. And because they didn't have faith Men eftersom de inte hade tro and they had fear, och de hade fruktan istället, it significantly influenced the response of the people. det var det som gjorde att det var en stor inverkan på folket och deras tro. Because they were leaders, the people trusted them. För de var ledare som folket som förlitade sig på. And they got infected by their fear. Och de blev infekterade av de här ledarnas rädsla. And their lack of faith. Och deras otro. And here God tells Joshua that he was going to show to Israel that God was with him. Och Gud säger till Joshua att jag ska visa folket att jag är med dig. And he gave him that vision. He helped him to make it clear for the people. Och han gav den här visionen till Joshua och gjorde det klart för folket. It's in Joshua 3:10. I Joshua 3:10. He said, this you shall know that the living God is among you and that he will without fail drive out from before you the Canaanites. Idag kan ni få bekräftat att den levande guden är mitt ibland er och han är verkligen och att han verkligen ska driva ut kanéerna, hitteterna, massa här. Yeah. Läser du allihopa eller? So he's casting the vision for the people. Så han kastade ut visionen för folket. Trust God and this is what God is going to do. Förlita dig på Gud och det är detta han kommer göra. I have faith in God. Jag har tro på Gud. I trust God. Jag förlitar mig I på know Gud. God's with me. Jag vet att Gud är med mig. So just hang with me. Bara häng med mig. Trust God with me. Lita på Gud tillsammans med mig. And let us see what God is going to do. Och låt oss se vad Gud kommer att göra.
So here Joshua is really stepping out in faith. Så Joshua, han går ut i tro. He declares God's promises. Han pratar och deklarerar Guds löften. And I was to say it affects the people. Och han påverkar folket. It builds faith in them as well. Det bygger tro hos dem. The vision that he cast, Visionen som han förklarar, the faith that he has, den här tron som han har, makes that the people can see the promise in spite of the obstacles. att de kan se löftet även om det finns massa saker som står i vägen. They begin to see and understand that this land is theirs. De börjar se och förstå att det här landet, det tillhör oss. And their faith is built. Och deras tro byggs upp. And they're ready to conquer. Och de är redo att gå in och ta över. God had promised Joshua that he would be with him the same way he was with Moses. Och Gud hade lovat Joshua att han skulle vara med honom lika mycket som han hade lovat Moses. And that's something we can use as well. Och det kan vi också använda. Sometimes we look back at previous generations. Ibland så kollar vi tillbaka på tidigare generationer. Maybe our parents or grandparents or their parents. Våra föräldrar eller våra mor- och farföräldrar eller föräldrarna till våra mor- och farföräldrar. And we're reminded of stories how God has moved in those generations. Och vi kanske hör historier om hur Gud har verkat i deras liv. But the same way God was with Joshua as he was with Moses. Men precis som Gud arbetade med Mose och med Joshua, God will be with us the same way he was with previous generations. så kommer Gud vara med oss precis som han var med tidigare generationer. God will move the same way he moved with them. Gud kommer att arbeta för oss precis på samma sätt som han gjorde då. But it starts with our sanctification. Men det börjar med vår egen helgelse. It makes us aware of God's promises Det gör att vi är medvetna om Guds löften. so that we can step in them. Så vi kan gå och ta ett steg ut i tro. It builds our faith Det bygger vår tro. to a point where we're ready to possess God's promises Så det gör att vi är redo att ta till oss de här Guds löften. and to trust that the promise we receive from God are true. Och att vi vet att de löftena som Gud har gett oss är sanna. There's a word that's used often in scriptures. Det finns ett ord som används ofta i bibelverser. I don't know if it's used a lot in everyday English, Jag vet inte om det används varje dag i vardaglig engelska. but in scriptures it's used a lot. It's the word behold. Ordet skåda eller se. Is it Behold, se. yeah. And it's kind of like if your kid would come to you and try to get your attention. När barn kommer till dig och försöker få din uppmärksamhet. It'd be like, look dad, or look mom. Titta där. And that's what actually Joshua is trying to do here when he speaks to the people. Men det är det som Joshua försöker göra när han pratar till folket. He's trying to get the attention of the people of Israel. Han vill försöka få israeliternas uppmärksamhet. In verse 11, he says, behold, the ark of the covenant of the Lord of all the earth passes over before you into Jordan. Gud som är herre över hela jorden ska låta sin ark leda er över floden. So he wants the people to focus on the ark. Han vill att folket ska fokusera på arken. We're on a journey somewhere. Vi är på en vandring. We have sanctified ourselves. Vi har helgat oss själva. Now look, here's the ark. Titta, här är arken. And it's going to go before us and we're going to follow. Och den kommer gå före oss och vi ska följa efter. They knew where they were. De visste var de var någonstans. They knew where God wanted them to be or to go. De visste vad Gud ville att de skulle gå någonstans. Their lack of faith had caused them to just go around for 40 years. På grund av deras trolöshet så gjorde det att de gick runt i vildmarken i 40 år. Which is what happens to us when we doubt God's will for our life. Och det är det som händer oss när vi börjar tvivla på Guds ord. And when we try to leave God outside, when we try to leave our life outside of God's purpose. Och när vi försöker leva vårt liv utanför Guds syfte. And unfortunately, I don't know how many, but there's a significant part of God's followers. Men det är många människor som följer Gud. Where we're actually children of the promise. Som är barn som faktiskt ska få löften. But because we don't fully trust or because we lack faith. Men på grund av att vi inte verkligen litar fullständigt eller vi har lite otro.
we just wander around in the wilderness så går vi runt i den här vildmarken. and never really come to that promise. Och vi kommer aldrig riktigt till det här löftet. God has many promises for us, Gud har många löften till oss. but it takes faith and trust. Men det kräver att vi förlitar oss på honom och har tro. And here it seems like this generation is ready. They're trusting, they're faith-filled, Och det ser ut som den här generationen är redo. De har tro på löftet. and they're ready to do what the previous generation was not willing to do. Och de är redo att göra det som den tidigare generationen inte var redo att göra. They're ready to trust God. De är redo att förlita sig på Gud. They're ready to take God at his word. De var redo att verkligen ta Gud för de orden han sa. Now the wandering time is over, Den här vandringstiden, den är över. and their faith pushes them to move toward the promise of God. Och deras tro får dem att röra sig framåt mot Gud och hans löften. And that's what God does in our lives as well. Och det är det som Gud gör i våra liv också. Sometimes he gives us dreams and promises, Ibland så ger han oss drömmar och löften. things he wants us to do. Saker som han vill att vi ska göra. But often they're God-sized promises. Men oftast är de liksom... God-sized promises. ja, precis. Det är löften som är lika stora som Gud. Eller vad det är. I would say all the time they're God-sized Ja. promises. Men det är löften som bara Gud kan göra. Because if God would give me a promise that I can accomplish on my own, Om Gud ger mig ett löfte som jag inte kan göra själv, I don't need faith. så behöver jag inte tro. I don't need to trust Så him. behöver jag inte lita på honom. I don't need the power of his spirit, Jag behöver inte hans kraft i anden. because it's something I can do that. För jag kan göra det själv. But when God gives us those big challenges, Men han ger oss de här stora utmaningarna, those big visions, de här stora visionerna, we understand right away it's like, this is way too big for me. då förstår vi på en gång att det här är alldeles för stort för mig. I'm gonna need God. Jag kommer behöva Gud. I'm gonna have to trust him. Jag kommer behöva lita mig på honom. I'm gonna have to let his spirit guide me, Måste låta hans ande leda mig. because this is so big. För detta är så stort. And that's what happens here for the people of Israel. Och det är det som händer med Israels folk. They understand that this is a really big promise, De förstår att detta är ett stort löfte. that just by themselves they can't do it. För i sig själva kan de inte göra det. But this generation there is ready to trust and have faith. Men den här generationen, de är redo att lita på löftet. They're ready to listen to their leader, De är redo att lyssna på deras ledare who's led by God, som har blivit vägledd av Gud. to step into the promise that God has given them. Och gå in i det löftet som de har blivit tilllovade. And so the ark starts going forward. Och arken går framåt. God told Joshua to tell the priest to carry the ark and then start walking in the Jordan River. Och Joshua säger till prästen att gå ner mot floden med arken. Now, if we think back 40 years before, they had crossed another sea. Och om man tänker tillbaka då, många år tillbaka, så har de faktiskt gått igenom en annan sjö. When they left Egypt, När de lämnade Egypten. and the people that crossed on dry ground. Och de här människorna som då gick på torr mark. And here was a little bit different. Och den här gången var det lite annorlunda. It wasn't the same sea. Det var inte samma sjö. Moses is not there. Moses är inte där. It's another Det är generation. en annan generation. But it's going to be another miracle. Men det kommer vara ett helt annat mirakel. It's going to take a bit more to this miracle than just a man and his rod. Det kommer ta mer än en man med en stav. It's going to take more men of God stepping into that river and trusting God at the same time. Det kräver mer män som har tro att gå ner i den här floden. The Jordan River, by the time they're ready to cross, När de kommer ner då till den här floden, när man är redo att gå över, it was overflowing. den var full av massor med vatten. The banks are pretty muddy. Och på sidan av floden så var väldigt lerigt. It's a powerful river. Det var en väldigt kraftig flod. So if God doesn't do something, Och om inte Gud kommer göra någonting, these guys in the ark are just going to disappear in just a few minutes. så kommer de här männen med förbundsarken då liksom bara försvinna. But they're trusting God. Men de förlitar sig på Gud. They're having faith in God's promise. De har tro på Guds löften. They're trusting their leader. De litar på sin ledare.
And I can imagine as the priests carrying the ark, Och man kan tänka sig då när liksom prästerna bär den här förbundsarken. and they start to walk in the water. De börjar gå i vattnet. And the more they walk, Ju mer de går i vattnet. the less water there is. Och mindre vatten är det. And the more they walk, Och ju mer de går framåt. and water keeps moving away. Och så ser man bara vattnet fortsätter att försvinna bort. And as they keep walking, Och när de fortsätter gå. God is parting the Jordan River Så är det Gud som delar upp Jordanfloden. until it's fully parted. Tills det är totalt uppdelat. And the priest with the ark stand in the middle. Och prästerna med förbundsarken står i mitten av floden. And then the whole people can cross on dry ground again. Och israeliterna kan gå igenom floden på torr mark But this igen. time they're stepping into the promised land, Men den här gången så går de rakt in i det utlovade landet. stepping in God's promises. Att verkligen gå ut i Guds löften. And got lost in my notes. Yes, the same way for us than it was for the people of Israel. Samma sak för oss som det var för Israels folk. Sometimes God's call it seems impossible. Ibland så kanske det känns Guds kall som helt omöjligt. It seems way too big. Det känns kanske alldeles för stort. But the same way they trusted and obeyed God, Men precis som de litade på Gud obeyed. och ja, precis. Vad heter det då? De följde det Gud sa. And De it, lydde Gud. and it caused a miracle. Och det gjorde att ett mirakel kunde ske. It's the same for us. Och det är samma sak för oss. When we trust God, När vi förlitar oss på Gud. when we obey God's will and God's plan for our life, När vi lyder hans röst och den planen han har för oss. it will result in God opening doors for us. Så kan han börja öppna dörrar för oss. And God bringing us to places we've never been before. Och han kan leda oss till platser som vi inte ens har varit till förut. Because we're trusting His will and His plan. För vi litar på hans vilja och hans plan. They're closing with another story. De avslutar med en annan budskap eller en historia. It's actually about 2 years ago. Det är 2 år sedan. There's a young couple that stands very nervous before the Global Missions Board of the United Pentecostal Church International. Det är ett ungt par som står nervöst inför Global Missions Board. Alltså det är någon slags styrelse för att gå ut som missionärsstyre kan man säga. And so they had traveled there because they want to be full-time missionaries. De har rest dit för de vill bli missionärer på heltid. God has spoken to the young wife. Och Gud har pratat med den här unga frun. Who has actually 5 kids. Som har 5 barn. When she herself was a child. När hon själv var ett barn. And when she was in middle school. Och när hon var i mellanstadiet. God called her to be a missionary. Så hade Gud kallat henne till att bli missionär. And God actually confirmed that He wanted her to minister. Och han har bekräftat det, att han ville att hon skulle ut och tjäna Gud på fältet. She met her husband at Bible school. Och hon träffade sin man på bibelskola. And he received the same calling. Och han fick samma kallelse. And God was calling them to the country or the nation of Chad. Och Gud kallar dem till landet Chad. I don't even know where that is. Nej. I think it's somewhere to the east. Jag tror det också. Or maybe it's Africa. I don't know. Anyway, so How do you spell it? CH80. Okay. It's a small nation. Chad är en liten nation. That is not known for being very nice and peaceful. Det är inte känt för att vara ett fredfullt land. There's a lot of danger. Det är fullt med faror. Because of terrorism. På grund av terrorism. People are being kidnapped. Kidnappningar. There's violent crimes. Våldsbrott. So it's not a place you would go on vacation. Det är ingen plats man åker till om man ska på semester. And definitely not a place you would want to go and live. Och det är inga platser man kanske vill åka och bo på. Especially not with 5 young kids. Speciellt inte om man har 5 unga barn. But this couple, they shared their burden with the board. Det här paret delar sin börda med styrelsen.
she actually, they're telling here, she actually expressed her frustration when she was traveling in North America to raise funds for them to be missionary. Hon delar med sin börda när de var, och det är sin största, när de reste runt i och kunna samla ihop pengar för att kunna åka iväg, så det uttryckte hon en av sina största frustrationer. There were many parents asking her why she would take her 5 children to such a dangerous place. Så många som frågar henne, varför kan du tänka dig att ta dina 5 barn till sån här farlig plats? And her answer actually brought many on the Global Missions Board to tears. Och det var, hennes svar fick många i styrelsen att få tårar i ögonen. Wow, as she was sharing that frustration, När hon delar med sig av den här frustrationen. she was also sharing her answer. Hon delar också sitt svar. What she was answering people is this: Det hon sa var detta: I would rather be in the most dangerous place on earth, jag är hellre på den farligaste platsen på jorden, in the will of God, med Guds vilja, than in the safest place on earth, än på den säkraste platsen på jorden, outside the will of God. utanför Guds vilja. It's beside Sudan in North Africa. Okej. Okay, so it's in North Africa. Norra Thank you, Kelly. Afrika. So those words convicted the hearts of many people. Och hennes ord gav övertygelse i mångas hjärtan. The safest place to be is in the will of God. Den säkraste platsen är att vara i Guds vilja. And God has a place for all of us to go. Gud har en plats för oss alla att gå till. There's a spiritual destination you want us to reach and experience. Han har en andlig destination som han vill att vi ska uppleva. And for some of us, maybe we've wandered far too long in the wilderness. Och många av oss kanske har vandrat alldeles för länge i vildmarken. Maybe in territory that seems familiar, we're just used with it. Vi kanske på mark som är väldigt bekant, för vi är vana vid det. And it's probably time for us to start walking in new spiritual territory, Och det är dags att gå in i nya andliga territorium. or maybe real territories. Eller riktiga territorium. Maybe God has a specific calling on your life. Gud, det kanske har en speciell kallelse för ditt liv. Maybe a location that God wants you to go to. Ett ställe som han vill att du ska gå till. There's going to be lots of challenges. Det kommer många utmaningar. You're going to have your own will. Du kanske har en egen vilja. You're probably going to have financial challenges, Ekonomiska utmaningar. and other obstacles that seems impossible to Och andra overcome. saker som är svåra som är i vägen. Maybe people would question why you want to do that. Kanske folk ifrågasätter det, varför du vill göra It detta. gets me to think back all the questions we had to answer when we said we're moving to Sweden. Och jag tänker tillbaka på alla frågor vi fick när vi sa att vi skulle flytta till Sverige. Even myself, I asked myself a lot of questions. Och jag till mig själv började fråga mig själv frågor. Why am I moving to Sweden? Varför flyttade jag till Sverige? Did I really hear from God? Hörde jag verkligen från Gud? Or was it just me dreaming out loud? Eller var det bara jag som drömde högt? And sometimes we question our abilities. Ibland så ifrågasätter vi våra egna möjligheter. If we really Kan vi verkligen det här? do what God wants us to do. Kan vi göra verkligen det som Gud talar om för oss att vi ska göra? But if God called you, Men Gud, om Gud har kallat dig, He will be with you. så kommer han att vara med dig. The only thing we have to do is to have faith in His promise and His calling, Och det enda vi behöver ha tro på att han har kallat oss. and trust it. Och lita på den där kallelsen. And like Mary said at the wedding, Och precis som Maria sa på bröllopet, or that Nike has stolen from. som Nike har, de har tagit den Ja. citatet. They Eller, probably stole it from the Bible. de tog det säkert från Bibeln. Jesus should have copyright on that. Jesus borde ha copyright på den slogan. But just do it. Bara gör det. Whatever God calls you to do, Vad än Gud kallar dig till att göra, bara gör det. do it. Gör det. Trust it. Lita på honom. Have faith. Ha tro. Trust it. Lita på honom. And do it. Och gör det. Because the safest place, if we go back to the word of this young missionary, Men precis som den här unga missionären sa, the säkraste safest place platsen. to be is in the will of God. Säkraste platsen på jorden är i hans vilja. Amen. We're going to close in prayer. Vi ska avsluta i bön.